Jag tycker att min vardag har inte varit speciellt annorlunda. Vi har haft andra liksom rutiner runt träning och så, men egentligen med fotbollen är det bara tävlingsmatcher som vi inte har fått spela. Men privat har det märkts mer. Jag har inte kunnat resa till Ryssland, Filip har inte kunnat resa hem. Det har varit liksom FaceTime, det är tur att den finns. Förra sommaren gifte hon sig med dåvarande Örebro-spelaren Filip Rogic. Kort därpå blev han värvad av ryska klubben Orenburg, och eftersom föreningen inte har ett damlag att tala om valde Felicia att stanna hemma och fortsätta sin satsning i Eskilstuna. Nu är Filip hemma igen, för tillfället utan klubb. Just nu är jag bara jätteglad att han är hemma liksom live i 3D. Men nej, alltså jag njuter av att vi kan få lite tid ihop och att det kommer ganska lägligt till att jag ska få börja liksom tävla och prestera med i damallsvenskan. Hur ser framtiden ut då? Kommer du liksom säga till honom att hej, kan du inte välja en klubb där jag också kan få spela? Jag har sagt det till hans agent, men jag vet inte hur det går. Den 26-åriga anfallaren gjorde 9 mål i damallsvenskan förra säsongen. Hon är snabb, men framförallt är hennes uthållighet unik, enligt tränaren som också råkar vara Felicias pappa. Jag tror att det är snabbheten i kombination med uthålligheten som gör att vi får ut väldigt mycket av det här, både försvarsspel och anfallsspel. Hon orkar ju springa och har ju en förmåga att återhämta sig som inte är egentligen damallsvensk i den meningen. Jag tycker det mer påminner om riktigt internationell klass på några av herrspelarna. Trots den där uthålligheten har Rogic aldrig fått chansen i landslaget. Det har inte varit något mål eller en stor dröm, men det är liksom en häftig bonus. Jag reflekterar inte så mycket på när det är uttagningar eller om man har chansen, utan det är liksom, kommer det så kommer det. Den här säsongen vill hon upp i tvåsiffrigt målmässigt och överträffa fjolåret. 9 mål. Vaknade ju till efter sommar, så nu har jag kravet på mig själv att jag ska vara vaken från start, så att det blir inte färre 9. Över 10 är okej, uppemot 15 är bra. Och då kanske landslaget ringer? Ja, jag har telefonen på.